Darijan Bojanic, stort, stort jättegrattis till avancemanget. Tack så mycket, tack. Hur är det att stå här nu efter att ha mött Öster och vara allsvensk spelare? Ja, jag vet inte, otroligt skön känsla. Alltså, klart, matchen blev ju lite som den blev. Vi tappade en 4-1-ledning, det är lite tråkigt. Men ja, fan, vi har ändå krigat hela säsongen för detta. Och nu är det klart, så det är klart vi är nöjda. Men... I tisdag stod du och jag och pratade i tv också. Och var så här, vi skulle ju haft en riktig fet fest här nu och så blev det inte så då. Men nu lär det väl kunna bli det. Ikväll blir det en jävla fest tror jag. Det bör det bli i alla fall. Jag tycker vi förtjänar allihop. Så ja. Alltså, igår så var ni här i Växjö på hotellet. En del såg matchen, boys. Eskilstuna som gjorde att det blev klart redan då. Såg du den? Faktiskt inte. Jag började kolla på en ny skräckserie, Haunted Hill, på Netflix. Så... Nej, men sen började alla skrika där i korridoren vad våra rum var. Och... Ja. Då gick jag också ut och skrek. Bara, så här, ingen koll egentligen. Så... Men, ja. Nej, men det var kul. Och nu efter den här matchen, ner till klacken. Ganska stor tillrest klack. Och så high fives, sjunga tillsammans med dem. Fira med dem, jula med dem. Hur var det? Ja, det var kul. Det var kul. Det var jävligt mycket folk som kom hit idag och som stöttade oss. Och det betyder mycket för oss. Så är det. Och ja, det är väl bara visa uppskattning tillbaka. Så är det. Och en ramsa de sjöng var vi vill ha Darijan kvar. Känslan av att höra det? Skönt såklart. Man känner sig uppskattad och man känner att man har gjort något bra i klubben. Så är det ju. I alla fall den här säsongen. Så, nej men det är kul. Och hur blir det då? Blir du kvar? Det får du ta med sportchefen Granqvist där borta och ledningen. Jag har ingen koll på någonting och jag har inte hört någonting. Så det får du ta med dem. Vill du vara kvar? Jag kan tänka mig att vara kvar, absolut. Hur bra tror du det här HIF står sig i Allsvenskan? Nej men det är klart att vi behöver nog få in lite mer... Mer spets, så är det ju. Det är klart det blir tuffare liga nu och tuffare motstånd. Men, ja, men jag tycker ändå att vi har en ganska okej trupp och det känns som att vi är på god väg allihop. Och du själv känner dig också färdig med Superettan, misstänker jag? Ja, men det tror jag. Efter att ha dödat detta året så absolut. En gång stort grattis. Tack så mycket. Tack.